Det var fint, Tom. Ja, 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 det var fint, Tom. Du fick den bara vildsmäck. Ja, då. Ja, då. Så det är en ung. Han tog det. Det är alla. Ingen nog. Ja, här ser du. Det är en pissepodden. Vi har en inarbetande i morgon. Han är en pissepodden. Ja, det är för oss. Där skårade jag.